Uppgift 37 eller 34. Figuren visar grafen till f av x. Så den här figuren har f av x. Lika med x upphöjt till 3. Slutar med x upphöjt till 2. Slutar med 4x. Addera med 4 betyder det. Så den här grafen. Fråga i A. Lös med hjälp av grafen ekvationen. X upphöjt till 3, subtra med x upphöjt till 2, subtra med 4x, addera med 4, är lika med 0. Vad betyder det? Det betyder det att vi pratar om de här punkterna, nollställena. Vad är x på dem? Så den första x1 är lika med negativ 2. Sen har vi x2 är lika med 1. Sen x3 är lika med 2. Så, då är vi klart med den. B. Faktorisera x upphöjt till 3. Okej. Okay. Hoppas det att vi klarar det. När vi skulle faktorisera x upphöjt till 3 så tar vi x upphöjt till 2 så tar vi 4x addera med 4. F av x. Oj, oj, oj. Okej. Okay. Om vi tittar på x upphöjt till 3 och x upphöjt till 2 har vi x upphöjt till 2 som är gemensam. Så bryter vi ut den så har vi x subtraherar med 1. Hoppas att ni ser att det är rätt där. Och sen om vi tittar på den här 2 där så har vi 4 som är gemensam. Så om jag bryter ut negativ 4 där så har jag x subtraherar med 4 med 1. Precis. Negativ x. Det blir negativ 4x. Och sen positiv 1. Positiv 4. Och här, de här två. Jag hoppas att jag får mina pennor. Här, de här två. Den. Och den här är gemensam. Så har jag x subtraherar med, nej, inte den. Jag går tillbaka till min. X subtraherar med 1. Subtraherar med den som är kvar där. Har vi x upphöjt till 2. Den som är kvar där, negativ 4. Jag skriver en gång till. X subtraherar med 1. Multiplicerar med x upphöjt till 2. Subtraherar med 4. Och den här parentesen har också faktor. Den säger x subtraherar med 1. Och den här är konjugat, omvänd konjugat regel. Så har vi x addera med 2. X subtraherar med 2. Om vi tittar på den som vi fick i A. Så har vi, om vi säger att den här är lika med 0 allihopa här. Läggs bara leka tanken där. X subtraherar med 1 är lika med 0. Så x är lika med 1. Ser ni att jag har där nu. Och x är därmed 2 är lika med 0. Så har jag x är lika med negativ 2. Så har jag där nu. Och sen här x är därmed 2 är lika med 0. Så har jag x är lika med 2. Då har jag där nu. Så jag kunde direkt göra så utan att visa till er den här konstiga grejen. Skulle jag ha sagt till er redan x addera med 2. Alltså den här delen. Och sen x subtraherar med 1. Alltså den här delen. Och sen x subtraherar med 2. Alltså den här delen. Ser ni att vi fick exakt samma där.